Idag ska jag lära dig hur du superenkelt kan bygga din egna fondportfölj så du har någonting att skryta om för din Tinder-date. Det du kommer få lära dig idag, det är inte rocket science. Du behöver inte vara hjärnkirurg eller heta Einstein i efternamn för att förstå de här grejerna. Att spara i fonder är väldigt basic. Det är någonting jag lärde mig när jag var 19 år. Så var inte rädd för att lära dig att spara i fonder. Det är inte så svårt. Gör det inte svårare än vad det är. Så, fixa dig en kopp kaffe och sen så kör vi igång. För dig som är ny här så heter jag Marcus och jag driver sajten SparaCash.se. SparaCash.se är till för dig som är nybörjare som vill lära dig investera och spara pengar i aktier, fonder och mycket annat. Är det så att du vill lära dig mer så har jag massor utav jätteenkla guider för dig som är nybörjare på SparaCash.se. Så gå in där och kolla ifall det är någonting som passar dig i smaken. Är det så att du vill lära dig någonting mer som jag inte har pratat eller skrivit om, ja men tipsa gärna om det. Så, vad är en fond? Jo, men en fond är ju som en påse. Det skulle man kunna säga, en påse värdepapper helt enkelt. En påse värdepapper alltså, det skulle kunna vara aktier. Det kan också vara räntor, obligationer och annat. Anledningen till att du investerar i en fond, ja men det är ju för att du ska slippa behöva paketera ihop en egen aktieportfölj till exempel. Det finns en förvaltare på den här fonden som du investerar i som styr och bestämmer vad som ska vara här i, som paketerar ihop den lite som en gott och blandat påse. Det är lite så det funkar när du investerar i fonder. Det är en annan person som plockar ihop en påse åt dig. Du köper en liten bit utav den och sen får du skörda utav det goda inuti påsen. Vad som är så bra med fonder är att du kan månadsspara i dem och du kan göra det med en väldigt liten summa. Så att vissa fonder kräver till och med bara 1 krona för att du ska kunna investera i dem. Medan när du köper aktier så behöver du ha just den summan som aktien kostar. De flesta fonder brukar ligga på kring 100 till 200 kronor i minsta köpbelopp. Och är det så att du månadssparar i den automatiskt så är det oftast ett lägre belopp. Vissa fonder, de kräver så lite som 1 krona till och med. Det krävs inte så mycket för att du ska börja investera i fonder. Så att varje månad som du får lön, men då sätter du av en liten summa pengar direkt in i dina olika fonder. Jag till exempel, jag sparar i 8 stycken olika fonder just nu. Det skiljer sig från tid till tid. Jag byter ut mina fonder kanske en gång i kvartalet eller en gång i halvåret sådär. Om jag ser att en fond går lite dåligt och jag ser att en annan fond går lite bättre, men då byter jag ut den sämre mot den bättre fonden. Det är inte svårare än så. Fonder, de har en risknivå och på den här risknivån så kan du se hur mycket pengar du kan förvänta dig tjäna. Desto högre risk, desto högre är chansen till att du tjänar mer pengar på att investera i fonden. Väldigt många där ute, de har lågriskfonder. I dagsläget med de här lågriskfonderna så är det oftast räntefonder. Du kanske känner till det att vi har ganska låg ränta idag i Sverige. Så det är inte så bra att ha de här korträntefonderna och räntefonder överlag därför att man får inte så mycket avkastning på dem. Och är det dessutom en avgift på fonden, då kan det vara så att du till och med går back på de här räntefonderna. Det här är Swedbanks mest populära räntefond i februari 2020. Som du ser på 3 år så har den alltså gett dig minus 0,54%. Och på 5 år så har den gett dig minus 0,77%. Jag förstår verkligen inte hur folk kan ha sånt här i sina portföljer. Jag förstår verkligen inte det. Så är det så att du sitter och har några räntefonder eller du känner någon som har det, men fundera på att byta ut dem och kanske sätta de pengarna på ett sparkonto med en högre ränta eller liknande. När jag väljer fonder, jag själv personligen, jag är inte så stort fan av de här lågavgiftsfonderna utan jag gillar aktiva fonder. Men det är för att jag är en aktiv investerare och jag gillar att byta ut mina fonder lite till och från. Är det så att du är passiv, men då passar indexfonder kanske för dig. Indexfonder, det har blivit som en liten sekt det där med att man ska jaga låga avgifter. Men sanningen är inte riktigt så pass som folk säger, utan om du drar ut den här sparhorisonten på kanske
30, 40, 50 år, ja men då spelar avgifterna väldigt stor roll. Det gör det absolut. Men på kortare sikt, kanske 3 till 5 år, ja men då är det så faktiskt att man ser att aktiva fonder, de slår passiva fonder i vissa fall. Och ja, jag gillar dem. Jag vill hellre ha lite mer avkastning och betala för det med en avgift. Sen måste man ju givetvis ha sunt förnuft. Så att en fond som kostar över 2% kanske inte är rimlig. Men när du tittar på avkastningen i de här graferna, ja men då är faktiskt avgifterna avdragna. Så tänk på det när du kollar på historisk avkastning på fonder. Ja, då är faktiskt avgiften avdragen. Det är värt att tänka på. Vilka fonder är bra för en nybörjare? Jo, det absolut bästa för dig om du inte har ett sparande i fonder redan. Ja, men det lättaste som jag skulle säga, den lättaste inkörsporten till att du ska lära dig mer om fonder och aktier, det är att köpa de här gratisfonderna som finns. Avanza Zero och Nordnet Indexfond Sverige. Det som är så bra med de här två fonderna är att de är helt gratis, så det kostar ingenting för dig. Det kostar inget att köpa och det kostar inget löpande heller. Så de här två fonderna är perfekta för dig som vill sätta igång. Och mitt tips till dig som är nybörjare, om du vill komma igång och spara i en av de här gratisfonderna, ja men det är stoppa in 100 kronor i vardera av de här två fonderna och sen testar du och ser ifall det händer någonting med dina 100-lappar. Och då kan du följa de här två fonderna och så kan du jämföra dem mot varandra. Vad är skillnaden mellan de här två fonderna? Och ja, vad är det som gör att de går upp och vad är det som gör att de går ner? De här två fonderna, det är ju Sverigefonder, så de följer svenska aktier så du slipper att välja ut aktier att investera i. Så det är perfekt för dig som är nybörjare att komma igång med. De följer ett index, de är så kallade passiva indexfonder. Passiva indexfonder är någonting som väldigt många gillar eftersom det oftast har ganska låga avgifter. Låga avgifter ger ju dig mer pengar i fickan i det långa loppet. Så över längre tid så kommer alltså pengarna gå till dig och inte till banken. Det är det som är så fina med de här gratisfonderna. Och vilka fonder ska du inte köpa om du är nybörjare? Jo, du ska inte köpa några högriskfonder som du inte har någon koll på, utan gör en analys först. Så gå inte in i exempelvis ett tillväxtlandsfond som exempelvis när jag var liten så köpte min mamma, Rysslandsfonder till mig utan att de ens visste utan att de visste riktigt effekten med det. Och att investera i Ryssland kan vara skitbra, men du måste veta vad det har för effekter. Och i det här fallet så var det väldigt hög risk och det var när Ryssland stod på en topp och sen så gick Rysslandsfonden ner och ja, då valde någon att sälja mina Rysslandsfonder. Så det kan ju vara ett tips till dig att välja en lite bredare fond från början om du är ny. Och sen när du börjar bli lite mer bekväm med att spara i fonder, ja, men då kanske du kan välja ut de lite göttigare fonderna. När du kan lite mer och du har lite mer kött på benen helt enkelt. Så välj en bredare fond först. Så nu har jag gått igenom en hel del basic grejer med att spara i fonder till dig som är nybörjare. Och är det så att du gillar den här videon och vill ha lite mer kunskap eller vill lära känna andra som är nybörjare, så tipsar jag dig att gå med i vår Facebookgrupp som handlar om just att spara i aktier och fonder för nybörjare. Jag länkar den här nedanför. Är det så att du tycker om den här typen av videos och vill se mer utav det, så ge mig gärna en tumme upp och du får jättegärna prenumerera på kanalen. Så hoppas jag att vi ses i nästa video och tack så mycket för att du har tittat på den här. Så ha det gott så ses vi. Hej!